Tja, Max Nyman. Och det här är min i princip första vlogg då man faktiskt ser mig sitta framför kameran. Jag har precis köpt en ny webcam för att jag ska kunna göra det här. Och det jag hade tänkt att snacka lite om är vad som har hänt på senaste. Både för mig och hur det drabbar er. Och ja, så vidare. Och det som har hänt på senaste helt enkelt är att jag har varit med vänner. Wow. Såna trodde ni inte att jag hade. I alla fall. För 2 dagar sedan. Så har jag varit med vänner. För 3 dagars tid. Där. Så att de 3 dagarna har jag inte kunnat göra i princip någonting. Inom video. Video editing. Och video inspelning. Och såna grejer. Så att. De dagarna hade jag självklart gjort videos i förväg för att kunna täppa de dagarna så jag bara kunde ladda upp det och slippa redigeringen och allting. Men dagen efter det, efter jag hade varit med dem, så hade jag en fri dag efteråt. Men då bestämde sig min farsa att han skulle byta fönster i mitt rum här. Och det tog hela dagen. Så att jag har 2 fönster här och det tog hela dagen att sätta in dem, och de är fortfarande inte klara. Så jag hade i princip inte tillgång till datorn. Eller jag hade tillgång till datorn. Men jag hade inte tillgång till min hårddisk. Som ni kanske ser här i bakgrunden till mig. Nej, precis inte. Min hårddisk där jag har allt material på. För att den ligger låg här på bordet. Och jag vill inte ha den liggandes på det här bordet. För att det här bordet liksom stöttar han till hela tiden. Så att det liksom håller på att välta och såna här grejer. Och de andra grejerna är inte lika rädd om man säger så, för förlorar jag den hårddisken då förlorar jag någonting som jag inte kan få tillbaka igen. Så den har jag lagt undan och för att försöka få allt material att spara sig helt enkelt. Och det var anledningen varför det inte kom något material just igår. Och idag kommer det komma den här videon, för jag har planerat att göra en vlogg hur länge som helst. Men jag har alltid tänkt att den där andra kameran, den här kameran som ligger här, den lilla kameran som är min gamla webcam, den visar bilden helt åt helvete. Den typ pinpointar ut i mitt ansikte exakt så här vart det kommer komma finnar typ, och gör dem röda så att det ser ut som om jag har mer finnar än vad jag har. Jag vet inte vad den håller på med, men den visar i alla fall finnar jag inte ens visste att jag hade liksom. Du kan ha den som spegel istället, för att du ser finnar mycket lättare i den än vad du gör i spegel. Jag vet inte varför det är så, men den är helt sjuk. Den tar ut alla rynkor liksom ur facet och grejer, och det ser så himla dåligt ut. Och det var därför jag ville köpa en ny. Och det är typ därför jag sitter en liten bit från också. Eller nej, egentligen inte. Den har så jävla bred vinkel att jag får med väldigt mycket bara. Så att det är inte meningen att jag ska sitta för nära liksom, men jag skulle kunna sitta typ här. Men det gör ingen skillnad då, för min mikrofon ligger här. Och jag använder inte mikrofonen på webcamen, för att de är inte lika bra på något sätt. Så att det är lättare att bara använda den vanliga mikrofonen som jag alltid använt. Förutom det så har det varit väldigt mycket andra grejer som har hänt i mitt liv just nu. Och ja, det är väldigt privata grejer, så att jag tror kommer nog ta upp det här. Men en sak är att min bror vill att jag ska filma en video med honom hela tiden. Jag tänkte säga vilken video, för att det får ni se sen på hans kanal. Det börjar lugna sig lite nu, för det här var nog den värsta biten var nog detta. Angående min YouTube-kanal, där varför det inte har kommit upp så himla spännande material ska jag säga. Det har kommit upp någonting nästan varenda dag, men det har inte kommit upp så himla speciella grejer. Och jag vill göra mer speciella grejer. Jag vill hålla på och redigera mina videos mer. För att det ska bli bättre helt enkelt. Och för att ni ska gilla det mer. En sista grej också är att. Om ni vill jag ska göra mer sån här. För att. Jag är inte så himla. Liksom. Jag gillar inte mitt utseende så himla mycket. Så att det är därför jag inte gjort sån här. Överhuvudtaget. Jag har haft webcam på ibland. På livestreams och grejer. För då är det liksom okej. Okay, då är det lite mer halvdant liksom. Men lägga ut det här. Då är det liksom. Då kan ni kolla på det här hur många gånger ni vill.
Och det känns värre än att ha livestream. Det låter lite konstigt att det känns värre än att göra det live än att spela in det i förväg. I alla fall. Så skriv gärna om ni vill se fler såna här. Skriv gärna förslag på vad ni skulle vilja se i vlogs. För jag har tänkt mig en liten, jag hade tänkt att ha lite små intron och grejer. Men det här var väldigt, väldigt snabbt ihopsatt. Bara för just nu är det väldigt jobbigt för mig. Så att det är inte jobbigt för mig, men det är mycket att göra. Så att det var ett perfekt tillfälle att ha en vlogg på. Men jag ville gärna börja den här vloggen på ett väldigt bra kvalitetssätt. Tyvärr kommer den här inte vara så himla bra redigerad dock. Men vi får hoppas att det blir bättre i framtiden. Eller jag ska göra det bättre i framtiden. Jag ska försöka i alla fall. Men det var i princip allt. Så ge gärna förslag i kommentatorfältet. Ifall ni vill se någonting mer i vlogs. Ifall ni vill se mer vlogs överhuvudtaget. Ifall ni vill att jag ska ha en frågestund i vloggen. För det har jag tänkt att ha. För att svara på lite frågor och grejer. För att ni vet att jag hade en frågor och svar video för väldigt länge sedan. Det var nästan ett år sedan nu till och med. Och jag är väldigt ledsen att den inte har kommit upp. Det bara att det var så himla mycket frågor. Och ja, jag trodde inte jag skulle få så mycket frågor. Det var 370 frågor eller någonting. Och det skulle tagit ungefär kanske 7 videos eller någonting att göra. Som är liksom kanske 25 minuter långa var. Och då tänkte jag att ja, folk kommer inte ens orka kolla igenom detta. Så tänkte jag att okej, men då gör jag en video per kategori. Och då blev det ändå för jobbigt och jag vet inte, men jag har börjat skriva ut mina frågor på forumet sen jag har fått att svara på dem, men jag vet inte hur långt jag kommer komma här. Tyvärr, jag kan inte lova någonting om det och jag är väldigt ledsen att jag inte har gjort en video om det än. Jag vet att Kevin har gjort en video där han fick 300 frågor eller någonting och han skulle svara på alla och han har gjort typ 4 delar av sin frågor och svar grej just nu. Och det är väldigt långa avsnitt där, så att han måste ha lagt ner mycket tid på det i alla fall. Men jag vill få ut de frågorna oavsett hur dåligt de kommer ut, så länge de kommer ut liksom. Men det är också lite därför jag vill ha en liten frågestund i slutet av de här vloggarna, bara för att jag ska kunna svara på era frågor också lite då och då. För att gör jag allting på en gång, då får jag för mycket frågor. Så att det vill jag gärna. Så att har ni några frågor så lämna dem gärna i kommentatorfältet. Så väljer jag ut kanske 5-10 stycken tills nästa vlogg då helt enkelt. Men annars så var det tack för mig. Tack för att ni kollar. Väldigt tack för att ni kollar. Och vi hörs i nästa video. Så hej då!